Det som fick mig att välja den här skolan, det var nog att man kommer till en plats där alla är lika intresserade som jag av att spela musik och hålla på med musik. Jag vill spela trummor efter gymnasiet och för all framtid. Det är det jag vill satsa helhjärtat på. Och du ghostar så snyggt när du ghostar. Tack. Kommer tack. Det naturligt tycker du? Ja, men det känner jag. Nu kör jag bara på känsla liksom. Ja. Kör rakt ut. Ja. Vi ville starta en skola där kommunikationen låg som grund för kunskapsinhämtning. Där man samtidigt mår bra och kanske lär känna sig själv på djupet. Hur fungerar vi inne i oss själva? Satt precis med en grupp elever i studion här borta och fick tankar som välte upp och ner på min egen tankevärld. Unga människor växer upp i ett annat paradigm. De får fler influenser från sociala medier och så vidare. Men när vi går tillbaks så har vi ändå kärnan i vad vi är. Vi är människor och vi ska fungera tillsammans. AMB har varit en väldigt viktig plats för mig och är en väldigt viktig plats för mig. För första gången så känns det som att jag passar in. Som att jag inte är den konstiga estetaren på en vanlig grundskola. Utan det är här jag har skaffat massa vänner som betyder jättemycket för mig. Och jag trivs så otroligt på skolan med fantastiska lärare och kompisar. I mitt instrument har jag blivit så mycket bättre med hjälp av riktigt skillade sångpedagoger. Också i musikteori. Jag känner att jag har blivit så mycket bättre och jag har mycket mer förståelse för musiken och själva branschen här. Utbildning är så otroligt viktigt idag för att vi vet så lite om framtiden. Vi vet att allting som vi känner till idag kommer förändras. Jag sa i tidigt skede att det är viktigt att vara den bästa analoga individen man kan vara för att vara väl förberedd för den digitala resa som har börjat. Och våran strävan på våra skolor är att ge unga människor redskapen att nå sig själva, att utvecklas som individ med allt som kommer därtill, värdegrunder, empati, jobba med de mjuka värdena. Som jag personligen tror är framtiden för utbildning. Men jag märker en enorm skillnad både i mitt jobb som rektor men också när jag undervisar i psykologi och värdegrunder. Vilken enorm personlig resa som man gör här på AMB. Det gäller självförtroende, självkänsla men framförallt hur man tar sig an ett team. Hur man jobbar tillsammans och det tycker jag är jätteviktigt och väldigt roligt att se. Både som rektor och framförallt medmänniska så anser jag att det vackraste och absolut mest kraftfulla man kan göra för en annan människa är att få honom eller henne att tro på sig själva och sin potential. Jag brinner för den öppna dialogen, relationen mellan elev och lärare. Det är oftast nyckeln till varför lärarna når fram till eleverna. Jag jobbar jättemycket med ett relationsskapande. Eleverna känner sig sedda, känner sig bemötta och i det landar man och så mår man väldigt bra. Och då kommer också prestationen. Jag tycker att rektorn är en väldigt bra förebild och då tror jag att jag snackar för alla på hela skolan när jag säger det. Man träffar honom varje dag, man kan snacka med honom om allting och likadant med lärarna. Alltså det är jättebra atmosfär här. Det är, alltså man känner sig nästan som hemma. Om du har något problem som du vill lösa, lärarna finns alltid vid din sida. Gemenskapen i klassen är väldigt bra då man aldrig behöver skämmas om man säger något fel utan man kan alltid vara sig själv. AMB är inte bara en musikskola utan också en värdegrundsbaserad skola. Vi förstod ganska tidigt att de här unga musikerna som kommer till skolan behöver inte bara utvecklas och bli bäst inom musik utan även arbeta med sig själva på det sättet att man förstår hur man ska förhålla sig till sin omgivning, till sin omvärld för att själv kunna ta nästa steg, inte bara som musiker utan också som människa. Och det här arbetar vi väldigt tydligt med i någonting som vi kallar för My Better Me. Musik och branschen i sig är en färskvara och det gäller hela tiden att man ligger i framkant och att man utvecklas med tiden så att säga. Hänger med när det gäller digitala lösningar till exempel. Jag tycker att skolan har frigjort min kreativitet väldigt mycket. Värdegrundsarbetet har gett mig insikter och perspektiv. Jag mådde liksom inte jättebra innan jag började på den här skolan. Sen när jag känner att när jag börjat på den här skolan har jag mått så mycket bättre. Alltså så här, verkligen inifrån och utifrån. Och
Det syns verkligen och det tycker även min mamma. Vi vill erbjuda en skolupplevelse som är häftig, som är spännande, där dagarna är varierade och man dyker in i skolan och känner att här hör jag hemma. Här har jag en familj, här har jag en kultur. En skola som inte står för utanförskap och mobbing, utan där alla är välkomna och där alla faktiskt trivs och därför kan ta till sig den kunskapen vi erbjuder.